Välkommen till Morningstar. Du, jag har varit och grejat med bussen, kolla vad smutsig jag blev. Det var en liten slang som går in till bastun som kan värma bussen på natten och sådär. När bussen står still så släckte den lite diesel. Fick jag fixa den så och lite lampor och grejer. Och nu ska vi se om vi kan få bort det här. Vi har lite sådana här papper. Och ett medel. Gerold vet ni, han brukar hjälpa oss ganska mycket med bussen. Han är sådär. Han kan sådana här grejer, han vet vad man ska ha. Ska vi se om vi får bort det här. Det är lite slimigt och kladdigt. Ja, det blir lite bättre. Fast vi kanske får ta och torka lite. Egentligen ska man skylla med vatten, men det har vi inte här. Ja, det blir ganska bra för att jag får gå in och tvätta mig på vanligt sätt. Men du, man blir smutsig ibland. Måste tvätta sig. Nu kanske du vet vad jag ska säga. Det är så här. När vi gör sådana saker som är fel, när vi syndar, då blir vi också smutsiga kan man säga. Men Jesus, han vill tvätta oss rena från all synd. All smuts och sådär. Och då är det en väldigt bra sak som heter syndernas förlåtelse. Alltså, om vi bekänner våra synder och fel, som vi har gjort fel, då står det i Bibeln att Gud är trofast och rättfärdig och förlåter oss det som har gjort fel. Och då blir vi rena sen. Och då finns smutsen inte kvar. Visst är det bra? Om vi bekänner hur Gud trofast och rättfärdig och förlåter oss. Alltså om vi erkänner våra fel. Ja, kolla, det blir lite bättre. Det är smutsigt här vad jag får tvätta mig. Men lite bättre så. Men när Jesus förlåter synder, då blir det mycket renare än när jag tvättar mig efter bussreparationen. Ha en bra dag. Ses. Hej då.